Hej. Jag måste ringa jobbet alltså. Hej. Ja, nej men jag måste stanna hemma idag. Ja, nej men min hund har liksom blivit sjuk. Och jag vill, alltså jag vill verkligen inte. Jag vill inte tro det värsta liksom. Här, Husky, här har du te. Ta dig te. Ja. Ja, nej men jag vet inte hur länge det kommer bli. Men jag måste sitta i karantän. Ja, nej jag ska ringa veterinären. Ja. Tack så jättemycket. Okej. Hej då. Ja. Det är redan så att Husky har blivit sjuk. Husky, hur går det för dig? Vad har hänt? Jag har ju sagt till dig att du behöver tvätta dina händer så fort du kommer in. Och hosta i armvecket. Har vi gjort det? Okej då. Vet du, jag kommer ringa veterinären, okej? Okay? Så kommer vi ta hand om dig. Jag tar hand om dig idag, det är ingen fara. Okej, okay, så länge så kan vi kolla på veckans fråga. Vad får dig att skratta? Min familj, mina kompisar, mina kompisar och mina kusiner. Och när jag ser på roliga klipp på YouTube och Instagram och när någon trillar. Hoppa i hoppborgar, leka med kompisar. Det är blod. Pappa pratar på magen. När jag är med kusiner och åker pulke och när de är ganska pigga och gusiga. Min lilla syster Lilly. Rolig när hon springer och så är, gör hon roliga miner. Och så vill hon härma mig och då så är hon tokig. Då brukar hon få mig att skratta väldigt mycket. Vet du Husky, ifall jag kanske får dig att skratta så kanske du kommer må bättre. Ja! Jo! Kom igen. Gilly, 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 gilly. Gilly. Kom igen nu Husky. Kom igen nu Husky, jag behöver dig idag. Du kan inte ligga här och vara sjuk. Åh, Husky. Jag har hört att det finns en sjuk vovve här någonstans. Ja, här. Husky, min hund. Åh, hon blev sjuk. Lilla vän. Jag vill inte tro att det är corona, men... Vi ska ta oss en titt här. Stackars lilla vovve. Ska vi se här. Det kommer bli bra, Husky. Det är viktigt att lyssna på alla hjärtan. Alla har ett bra hjärta i grunden. Kära vän, öppna upp där. Tocker det inte. Ja. Ska vi ta tempen? Du behöver inte vara orolig. Är du säker? Du kan hålla den här för tröst. Det är till för barn, men det funkar för dig. Okej. Det var kämpehund. Vadå? Du, det är så att jag kan lägga lite sånt här. Det påminner om kött på hundarna. Jo, det är så att... Det kommer bli bra, Husky. Kom igen. Husky har fått corona. Va? Ja, det är så. Nej! Det är viktigt i de här tiderna. Sant? Att tvätta händerna, tvätta klorna, tvätta tassarna. Allt du behöver tvätta. Tvätta också armhålorna. Det är viktigt. Så när vi har tvättat oss, det är viktigt att vi hostar i armvecket. När vi hostar, att inte hosta. Där var det basil. Utan hosta så här. Där, inte så. Precis så. Ja. Jo, men jag har nämnt det, men... Ja. Det är viktigt. Men du behöver inte oroa dig. Han ska nog bli frisk alldeles snart. Eller hur, Husky? Duktig vov. Ja, Husky. Vov. Jättebra. Okej, Husky, vet du får fortsätta vila här, okej? Okay? Så kommer vi ta hand om dig. Det är ingen fara. Jag tänkte att vi kunde kolla på testpatrullen. Testpatrullen? Ja. Vad är det? Ja, det är några vänner vi har. Oh, är de friska? Det hoppas jag. Det hoppas jag. Vi kollar. Hej allihopa, det är vi som är testpatrullen. Idag kommer vi göra två.
För att göra tvål behöver man färgpulver, tvålmassa och lite olja. Vi har valt en olja som luktar sockervadd. Och så kan man använda en frivillig form om man vill. Nu kör vi! Testpatrullen! Nu ska vi smälta tvålmassan i mikro. Och under tiden så ska vi blanda in färgpulveret i olja. Nu ska vi blanda in färgen. Man behöver inte så jättemycket för att det kommer smälta ganska mycket. Oj, kolla på Valles. Den blev jätterosa. Så hörni, nu har den här tvålmassan smält färdigt. Och det är viktigt att den inte kokar i mikron. Men nu ska vi välja den här färgen. Så hörni, nu har vi blandat klart hur vi ska lägga in formen. Nu ska ni få se alla, så vi ses om en stund. Så hörni, nu är våra tvålar färdiga. Visst blir de fina? Ja, de blir jättefina. Jag älskar färgerna. Ni måste prova att göra det hemma, för det lyckades verkligen. Och eftersom vi gör det här, för det är viktigt att tvätta händerna. I de här tiderna. Ja. Så vi ses i nästa avsnitt av Testpatrullen. Hej då! Wow, tack så jättemycket Testpatrullen. Nu är det ju liksom så att ifall allt tvål i hela världen någonsin skulle ta slut, då vet vi exakt hur man gör en egen tvål. Det var en riktigt bra idé, måste så jag säga. Så bra idé, jättebra idé. Hallå, tack så jättemycket för att du kom. Och det känns så mycket bättre nu. Jag har fått lugna ner mig verkligen. Det veckans bibelvers. Kom, vi läser den tillsammans. Får jag vara med? Ja, absolut! Okej, är du redo? Ja. Det står, jag är Herren din läkare. Herren är vår läkare. Husky, vill du veta? Herren är din läkare. Oavsett om du ligger där nu och är sjuk och mår jättedåligt så behöver du aldrig oroa dig. För han är den bästa doktorn. Lilla hunden, var inte rädd. Herren är din läkare. Allt jag har, det är det här jag fått från honom där ovanför. Han har gett mig varje gåva, varje instrument, varje omtanke, kärlek, Herren Jesus. Oj, vänta. Vad tittar du efter? Skattkistan. Kolla. Vad är det här? Kontekelette. Konteke. Det betyder, vad händer här? Aha. Ja, ja, men vad händer här? Vet du, vi kanske kan få svar från Bibelns äventyr. Så vi kan kolla på tillsammans. Vart är det? Om du sätter dig i soffan så kan jag visa dig. Åh, stackars Husky. Kan jag sitta här med dig? Ja, du kan ju inte svara, förlåt. Börja nu. Under en inspektion av forntida ruiner börjar två unga arkeologer, Johan och Sara, och deras vän Peter, plötsligt att sjunka ner i en virvel av sand. När dammet lagt sig stirrar de häpna ut i en jättekammare med enorma reliker och fornlämningar från en annan civilisation. Och där, längst bort i grottan, ser de en dörr med en märklig inskrift. Alla som går in genom denna port förflyttas bakåt i tiden.
Se, här finns inget i mina händer. Sara, var är vi nu någonstans? Vi är fortfarande i Galileen och jag tror att det här är Kana. Åh, titta vad han håller på med! Se, vad jag har i min hand! Ett ägg! Sim! Salamim! Åh! Wow, det skulle jag också vilja bli. En trollkarl och kunna göra tricks. Ja, då måste du lära dig de magiska orden. Precis, magiska orden, just det. Och vad var det nu? Solrom, Sabum? Nej, Samalkim, Sakarin eller... Åh, nej. Simsalabim! Det där? Precis som ett mirakel. Nej, min son, det är bara ett trick. Den där trollkaren är skicklig. Och han har övat in sina tricks. Men ett under är inte något trick. Det är en gåva från Gud för människors bästa och till Guds ära. Jag heter Benjamin. Är ni här som besökare från ett annat land? Ja, vi har rest ganska länge nu, men vi har fortfarande lång väg kvar. Det är ett under om vi någonsin kommer fram. Tyst, Peter. Jag heter Sara och det här är Johan och Peter. Nå, mina vänner. Ni reser genom ett undrens land och bland ett folk som Gud lett hela vägen genom historien. Hans trogna tjänare och profeter har lyssnat och lytt Gud som har välsignat dem med sina under. Noa, Guds patriark, blev tillsagd att bygga en ark så att han och hans familj skulle skonas från den stora floden. I 40 dagar och nätter regnade. När vattnet sedan sjönk undan hamnade arken på toppen av ett berg. Gud satte en regnbåge på himlen som ett tecken på att han aldrig mer skulle sända en flod för att utplåna människorna. Och Moses ledde vårt folk ut ur Egypten. Gud visade vägen och sa att han skulle lyfta sin stav över Röda havet och delade. Moses lydde och en stark vind svepte in över havet och delade så att folket på torr mark kunde gå ut i friheten. Jerikos murar förstördes på grund av israeliterna. Josua, deras nya ledare, följde Guds plan för striden. Han lät sin armé marschera runt muren i 7 dagar. Sedan upphävde det ett härskri och murarna föll. Folket kunde inta det utlovade landet. Jätten Goliat i filistiernas armé mötte Israels armé och pojken David. David som lydde Gud besegrade jätten med sin slunga. Återigen var Israel räddat. Profeten Daniel blev nedslängd i en lejongrop därför att han vägrade lyda kungens lag som förbjöd alla att be till Gud. Genom hans tro och böner blev lejonen som tama katter och Daniel räddades ifrån de hungriga bestarna. Och så en dag, precis som profeterna förutsagt, kom Jesus. På bara 3 korta år gjorde han många under och fullbordade alla profetiorna från det gamla testamentet. Han var Kristus, Messias, Guds son. Det känns som om profeterna från förr är ens gamla vänner. Nej, Joa, det var inte så länge sedan. Det var ju bara några veckor sedan vi såg Moses. För ett par veckor sedan så talade vi om Jesus och önskade att vi kunde se några av hans under. Nå, mina kära vänner. Här ser ni ett levande bevis på ett av hans under. Va? Jag föddes i staden Nain, bara några mil härifrån. Jag bodde med min mor som var änka som enda barnet. När jag var ung blev jag mycket sjuk och dog.
Min kropp var förberedd för begravningen. Min sörjande mor och mina vänner gick efter min bår. När processionen närmade sig stadsporten kom Jesus gående med sina lärjungar. Så kvinna, gråt inte. Jag säger till dig, unge man, stå upp. Vad hände? Vad är det? Min son! Mamma. Jo, Peter, det är sant. Kan du göra samma trick som trollkaren? Jag kan de magiska orden. Varje år stänger jag affären några dagar för att gå de vägar som Jesus gick, så att jag kan minnas alla under han gjorde. Förresten, skulle ni vilja följa med mig? Då skulle jag kunna visa er vad han gjorde en del av sina under. Ja, gärna. Ja, det låter kul. Kom nu Peter, vi ska röra på oss. Nej, vänta lite. Jag måste göra ägg- och fågeltricket först. Jag kommer ihåg de magiska orden. Alakbaraxa macaroni. Usch. Jag tror att jag sa fel magiska ord. Då går vi då. Jag har gjort i ordning en matsäck för resan. Låt mig bära den åt dig. Ser ni huset där framme? Det var här i Kana som Jesus gjorde sitt första under. Ett bröllop förbereddes. Enligt Moses och Israels lag må Gud välsigna er båda. Amen. Maria, Jesus mor, hjälpte till på bröllopet och hon var orolig för förfriskningarna. Min son, festen är inte slut än och det finns inget mer vin. Kvinna, låt mig vara. Min stund är inte kommen än. Gör som han säger till er. Fyll krukorna med vatten. Häll upp lite och ge det till den man som ansvarar för festen. På andra bröllop serveras det bästa vinet först, men ni har sparat det bästa till sist. Oj, oj. Jesus blev säkert inbjuden till många bröllop. Det var snällt av honom att göra så. Det fanns två orsaker till detta under, Sara. För det första så gjorde han det som hans mor bad om. Ännu viktigare var att han styrkte lärjungarnas tro genom att visa sin kraft. Jag tror fortfarande att jag kan göra tricket med det försvinnande ägget. Låt mig se. Alarum filigarum. Nej. Det är lun fun bandarum. Okej, jag ska lägga tillbaks det. Annars kunde jag få ett fågeln ju. Det här är Genesarets sjö. Vi vilar oss ett tag. Här är lite bröd, frukt och hårdkokta ägg. Vi är väl alla hungriga. Och här finns en brunn med vatten att dricka. Ser gott ut. Tack. Men har du så det räcker? Ja, det har jag. Vi kan skaffa mer längs vår väg. Jag ska fråga fiskarna som just kom in om dagens fångst. De kanske kan ge oss några fiskar. Där fanns det inte mycket att hämta. De hade inte fått en enda fisk idag. Det var precis här, i en liknande situation, som Jesus mötte Petrus, hans bror Andreas, Jakob och hans bror Johannes. Jesus hade predikat på stranden.
Folkmassan trängde på, så när en båt lagt till vid stranden gick Jesus ombord. Lägg ut på djupet. Släng där ut era nät till fångst. Mästare, vi har fiskat hela natten utan resultat. Men om du säger så försöker vi igen. Herre, förlåt mig. Förlåt mig. Jag är en syndig man. Jag är inte värdig din närvaro. Petrus, var inte rädd. Följ mig och du ska bli människofiskare. Så Petrus, Andreas, Jakob och Johannes blev hans lärjungar? Ja, de lämnade allt de hade för att följa Jesus. Lämnar de fiskarna också? Just det, Peter. De kanske förstod att det var ett under. Folksamlingen på stranden såg det bara som vanlig fiskelycka. Titta här då. Jag kan de magiska orden. Jag vet det. Genom munnen ner det går. Se upp nu, mage, för vad du får. Så, jag kunde visst få ett ägg att försvinna. Nu kommer vi in i Kapernaum. Ser ni den romerska garnisonen? Jesus gjorde ett underbart mirakel där. Ryktet om hans under hade spritt sig över landet. När han kom in i staden kom den romerska befälhavaren som ansvarade för 100 soldater fram till Jesus. Ursäkta mig, rabbi. Med all respekt skulle jag vilja be om en tjänst. Min tjänare som jag älskar som en son är sjuk och nära döden. Om du bara vill säga ett ord så blir min tjänare frisk igen. Ta mig till honom. Mästare, jag är inte värdig att du går in i mitt hus. Jag har själv auktoritet över 100 soldater. Om jag säger till en av dem att göra något så vet jag att han lyder. Om jag säger till en annan gå dit, då vet jag att han går. Jag behöver inte se det. Jag vet att det räcker med ett ord från dig. Sen blir det så. I hela Israel har jag inte sett sådan stor tro. Gå hem. Din tro har helat din tjänare. Herre! Din tjänare är frisk. Febern är borta. Han är helad. Men romarna är ju onda män. Oops. Varför hjälpte han romarna? De behandlar ju folket så illa. Ja, sen korsfäste de honom. Trots att han hjälpte judar och hedningar lika mycket. Det är sant, Sara. Och nu har många hedningar blivit sanna efterföljare till Jesus. Stora skaror följde honom vart han än gick för att höra hans undervisning och bli helade. Jesus var trött och behövde vila. Och när folkskaran skingrat sig... Mina vänner, vi åker över till andra sidan av sjön och vilar oss där ett tag. Struntar du i om vi drunknar i stormen? Varför är du rädd, Andreas? Har du ingen tro? Lugn. Var stilla. Vad är det för en man? Både vinden och sjön lyder honom.
Wow, Jesus fick inte mycket tid för att vila. Han hade mycket att göra på så kort tid. Ja, som sagt, han utförde sin fars vilja. Detta är Betsaida, en hednisk stad. Åh, så många vackra saker de har. Ja, där var något vackert att se på. Verkligen, det var inte illa alls. Hjälp, jag ser inget. Peter, ta bort din fot från mitt ansikte. Vi snubblade. Ni och era vackra vyer. Det fanns en man i den här staden som inte såg allt det vackra. Han var blind. Han hade hört att Jesus var i staden och han bad sina vänner att föra honom till Jesus. Herre, vår vän som är blind har bett oss att föra honom hit så att han får sin syn tillbaka. Följ med mig. Kan du se? Jag ser människor som liknar gående träd. Kan jag se min mästare? Gå hem. Tala inte om för folket i staden vad jag har gjort med dig. Varför ville inte Jesus att mannen skulle säga till någon vad han hade gjort? Jesus visste att hans tid på jorden var kort och han behövde tiden till att vara med lärjungarna och lära dem. Så att de kunde ta över när han var borta. Det måste vara svårt att hålla ett sånt mirakel hemligt. Det stämmer, Johan. Han hade dragit till sig uppmärksamhet under sina resor på grund av alla mirakel. Stora folkskaror följde honom. Jesus och hans lärjungar drog ut i ödemarken för att få vara ensamma. Men en stor skara på över 5000 människor följde efter dem. Jag säger åt dem att ge sig av. Nej, de är som får och behöver sin ledare. Timmarna gick och skymningen föll. Lärjungarna blev då varse om tiden. Mästare, vi måste sända iväg folket så de kan köpa mat i byn på sin väg hem. De måste få mat innan vi sänder iväg dem. Filip, var kan vi hitta bröd som räcker till alla dessa människor? Om vi så skulle köpa bröd för 200 dinarer så räcker inte ens till en liten bit åt alla. Ursäkta mig. Mästaren kan få min mat. Herre, den här pojken vill ge sin mat till dig. Vad har han för mat? Bara 5 stycken brödskivor och 2 fiskar. Tack, min son. Ge mig några korgar. Nu, mina bröder, ge folket mat. Folket blev så upprymd av det här undret att de ville ha Jesus till sin kung. Så underbart det skulle vara med en kung som gav dem mat genom sina mirakel. Ja, det var ingen dum idé. Jag visste att du skulle gilla det, Peter.
Men kom ihåg att han sa att hans rike inte var av denna värld, utan ett himmelsrike. När han hade skickat hem folkskaran så bestämde sig Jesus för att ensam gå upp i bergen. Under tiden som jag ber upp i bergen, så kan ni ro över till andra sidan, så möter jag er där senare. Jesus stannade där ensam och bad i några timmar. När han sedan kom ner från berget såg han att stormen gjorde båten manöveroduglig. Hans lärjungar hade rott i timmar utan att komma någon vart. Han bestämde sig för att hjälpa dem. Vid gott mod. Var inte rädda. Det är jag. Herre, om det är du, låt mig då komma till dig på vattnet. Kom, Petrus. Din tro. Varför tvivlade du? Så, du är verkligen Guds son. Vad lugn och vacker Galileiska sjön är. Jag kan föreställa mig Jesus när han gick på den. Det finns ingenting Jesus inte klarar. Petrus gick också. Tills han började tvivla och tron blev svag. Just det, Johan. Det kommer alltid finnas de som låter tvivlet försvaga tron. Det hindrar dem från att ta emot de stora välsignelser som Gud vill ge sina barn. Nå, mina vänner, om vi ska följa Jesu fotspår är det bäst vi sätter fart. Vi har fortfarande en lång bit kvar. Och fler vägar än en. Vet ni, jag tänkte på en sak. Vi gör precis det som Jesus ville att vi skulle göra. Gå i hans fotspår. Så många underbara mirakler. Helade de sjuka, uppväckte de döda, gav syn åt de blinda. Och mättade alla de tusentals hungriga människorna med bröd och fisk. Hans under var tecken på att han är Kristus, Guds son, som tar bort världens synder. Han mättar fortfarande människoskarorna i världen. Med sitt ord och sin lärdom. Lyckliga är de fattiga i anden, till dem hör himmelriket till. Lyckliga är de som sörjer, för de skall bli tröstade. Lyckliga är de saktmodiga, för de skall besitta jorden. Lyckliga är de som hungra och törsta efter rättfärdighet, för de skall bli mättade. Lyckliga är de som visat barmhärtighet mot andra, till de skall själva få möta barmhärtighet. Lyckliga är de som har rena hjärtan, ty de ska se Gud. Lyckliga är de fridsamma, för de ska kallas Guds barn. Lyckliga är de som är förföljda på grund av rättfärdighet, för himmelriket tillhör dem. Wow, alltså vet ni, Jesus gör under än idag. Så ifall du ligger där hemma sjuk, precis som Husky, eller har några vänner som är sjuka, så kan ni bara sträcka era händer mot tv-rutan så ska vi be tillsammans, okej? Okay? Tack Jesus för att du är den bästa läkaren. Tack Fader för att du helar oss när vi är sjuka och du räddar oss från allting som är smittbart. I Jesu namn jag ber. Amen! Amen. Husky, hur mår du? Mår du bättre? Ja, vet Halleluja. Ni? Det är dags för Raff Isak!
All right, tjena mig väl, Bibi Husky, är det bra? Hej alla barn, ställ er upp. Låt oss bara tacka Gud för han är våran bästa läkare, okej? Okay? Om ni är rädda, var inte rädda, okej? Okay? Så vi ska sjunga tillsammans. Är ni med? Kom igen! Om du är sjuk, var inte rädd. Är du corona, var inte rädd. Har du ont, var inte rädd. För Herren är din läkare. Hej, om du är sjuk, var inte rädd. Är du corona, var inte rädd. Om du har ont, var inte rädd. För Herren är din läkare. Herren är din läkare. Herren är din läkare. Herren är din läkare. Vi säger Herren är din läkare. Det är Rapp Isak är. Så kul att ni har varit med och sett det här avsnittet idag. Är det så att ni vill se fler avsnitt eller ha mer information om Wow Kids Show, så bara gå in på wowchurch.com så får ni se allting där. All right? Rapp Isak är. Vi ses! Hallå? Onan, detta är en förolämpning. Simpson ska ta hem på er allihop. Ni och er Simpson. Ni bara hända. Ni kommer inte att betala någon mer skatt till dig och dina män. Gå tillbaka sin. Ja, förlåt, pastor. Jag kommer. Jag är rädd för att dina heliga böner inte ändrar något.